Branden som bröt ut i ett boende för ensamkommande flyktingbarn i Kolbäck natten till i måndags berodde inte på elfel. Det har den tekniska undersökningen kommit fram till. Troligen rör det sig om en olyckshändelse, uppger polisen till VLT. Exakt vad som orsakat branden är ännu inte klart. Men det finns ingen misstanke om att branden skulle ha varit anlagd. Vid brandtillfället fanns 5 barn och 2 personal i boendet som evakuerades. I snart 50 år har Stig Arne Helin från Örebro varit verksam som försäljare och reparatör av symaskiner. Och sedan 4 år tillbaka gäster han Köping ett par gånger per år för att byta in, reparera och förhoppningsvis sälja en och annan ny maskin. Utbudet är stort, från enklare maskiner för ett par tusenlappar upp till värsta digitala high-tech-maskinerna för cirka 26 000 kronor. Vilka är utrustade med USB-portar och så kan sy och brodera efter digitala fyrfärgsbilder och mönster. Vi fångade Stig Arne på Folkets park där han nu befinner sig under ett par dagar. En bekant till mig som har tygaffärer så påstår de att just klädtyger, att det ökar nu efter att det har gått ner förut. Men det kommer nu de senaste åren att säljs mer och mer sånt. Om vi tittar på maskinerna då, det är ju otroligt high-tech idag. Vad är det som kännetecknar en maskin 2015? Ja, det är att de är datoriserade och många väldigt kompetenta maskiner utför. Det är svårt nästan för mig att hänga med. Man ska kunna data ordentligt. Men ungdomarna kan ju det. Så att, för dem är det inga problem. En annan måste ju tänka lite grann. Varför är du här idag? Därför att min gamla symaskin blev trasig och sen så tänkte jag laga den, men nu har jag köpt en ny. Hur länge har du sytt då? Ja, det har sytt sedan 55-56. Alltså sedan 1900-talet. Har du någon uppfattning då? Är det vanligt fortfarande att folk syr? Ja, jag tror att det har blivit mera vanligt nu. Kanske mycket tack vare tv-program om att sy sina egna saker. Och den nya maskinen, vad är det som gjorde att du fastnade för just den? Ja, först och främst för att den fungerar naturligtvis. Och sen så finns det lite fina sömmar och sånt här. Ja, det blir bra. Du är ju också här idag bland massa symaskiner, men inte för att köpa maskin. Nej du, jag syr ingenting. Det är mamma som syr. Även åt mig då. Varför har inte du fastnat för det intresset? Nej, jag vet inte egentligen varför. Men det blir väl också bekvämt när mamma syr. Om vi tittar på genusperspektivet, då är det fler män som syr idag än vad det var då? Det är nog klart fler män, ja. Det är till och med hänt att tjejer har kommit och köpt symaskin till sina killar i födelsedagspresent och julklapp. Det hände ju aldrig förut. Men det har hänt faktiskt. Landstinget Västmanland har beslutat att länets sjukhus ska få avgiftsfri internetuppkoppling för patienter. Skälet är att patienterna ska kunna fortsätta att använda nättjänster även om de blivit inlagda på sjukhus. Gästnätverket är helt separerat från sjukhusets interna nätverk och kommer inledningsvis att kunna nås via vårdavdelningarna. Däremot inte i entréhallar, väntrum eller vårdcentraler. Kostnaden för det nya gästnätverket ryms inom ordinarie budgetram och beräknas vara i drift om några månader. I kvalet i Hockeyettan kunde Surahammar efter bortaseger med 0-5 mot Fagersta säkra ett nytt kontrakt genom första platsen i kvalserie C. Och med blott en poängs bättre målskillnad kunde IFK Arboga knipa andra platsen efter att ha hemmabesegrat Valbo med hela 10-3. Köpings HC avslutar också med hemmaseger över Hallsberg med 8-2 och slutade därmed trea i gruppen. Hur långt dessa båda placeringar räcker är ännu ovisst och blir klart först när samtliga kvalserier är färdigspelade. Bissen Brainwalk-galan presenteras av Handelsbanken,
Strängbetong. Köpings kommun. Och Sparbanken Västra Mälardalen. Vi har nu kommit till avdelningen dukning i vår serie förhandsreportage inför Biz & Brain Walk-galan imorgon fredag. Och bakom dukningen finns 8 tjejer från Ulvgymnasiet som har maten, dukning och serveringen som sitt projektarbete. Och med läraren Sibin Popovic som bollplank. Agnes Eriksson är tillsammans med sin klasskamrat Linn Nilsson projektledare för gruppen och har haft det kreativa ansvaret för dukningen. Jo, vi har tänkt lite blått, silver och lite vitt. Lite var svårt för oss att välja ett riktigt tema då vi inte ser någonting som representerar Köping mer än svart och rött. Och då tänkte vi lite galaktigt och har vi blomsterarrangemang med vita rosor, stora blåa blommor och lite silvriga grästrån som kommer gå längs med hela borden. Och sen så har vi lite vitblåa servetter och silvriga blockljus. Så allting går i bara ett samma färgtema. Idag blev det också definitivt klart att 211 gäster kommer att finnas med på den första galamiddagen i tennishallen i Köping. Ett flertal av dessa har även gjort specialbeställningar av maten. En extra utmaning för de övriga 6 eleverna som har ansvaret för just maten. Och ungefär 30 elever från samtliga 3 årskurser på Ulvgymnasiets restaurang- och livsmedelsprogram kommer att säkerställa att gästerna får rätt mat serverad i rätt tid. Vi fick ungefär 4 000 i budget. Och det enda som vi har behövt beställa hem det är servetter och ljus. Resten så har musikevent fixat åt oss som metallrikar och bestick och sånt där. Så till slut så hade vi pengar över och kunde beställa dryck för det också. Redan i höstas stod det klart att eleverna skulle ansvara för middagen. Och efter en hel del planerande började man jobba mer praktiskt nu i mars. Och mycket kommer att förberedas på kulinarien eftersom eleverna inte kan börja jobba i tennishallen förrän efter klockan 13 på fredagen. Och hur känns det nu då så här dagen innan galan? Är det lite pirrigt eller? Nej, inte värre än att ta körkort. Biz & Brain Walk-galan presenteras av Handelsbanken, Strängbetong, Köpings kommun och Sparbanken Västra Mälardalen.